Ja, nu har vi anlänt i, vad hette staden? Sälle. Liten stad med typ 70 000 invånare tror jag. Jättemysig. Den är hur fin som helst med så gamla fina hus. Väldigt tyskt i utseendet. Ja, vi har druckit en öl inne på Herzog Ernst. Och nu ska vi gå och sova. Och imorgon så kommer vi att vakna och ska åka på det här pansarmuseet i Münster. Så ni kommer nog få se oss vakna på hotellet eller i bilen om ungefär 1 sekund från och med nu. Ja, sådär då. Sitter vi i bilen på väg till pansarmuseet. I Münster. Precis. Vi har varit in på ett Lidl här efter vägen och handlat lite bröd och lite att dricka och tagit en i bilen frukost. Så ja, vi har väl en halvtimme till det där stället ungefär. Ja, det är lagom till de öppnar tror jag. Ja, jag tror det. Jag tror att de öppnar 10 och hon är typ 9:30 nu. Så. Ja, vi drar väl dit och kikar. Ja. Det är första tyska stridsvagnen. Man ser en replik här, den är inte original. Var det något man använde under första världskriget? Ja. Vad är det här då, Linus, du som kan sånt här? Ja, jag tror det är en av första svenska som vi hade i armén. Är den liksom svenskbyggd eller köpte vi dem? Nej, den är köpt från Tyskland. För mig att det är den där, eller om det är en annan liknande i alla fall. Det var lite smidigare format än på den där. Ja, på den där första vi kollade på. Ja. Jag har ingen aning om vad det här är för något, men jag vet att jag vill ha en. Ja, en Daimler. Vad är det för något? Vad hade man den här till? Liksom? Det är ingen aning. Va? Du ska ju veta sånt här. Linus. Ja, ska jag, men jag kan inte veta allt, eller? Alltså det man blir lite impad av på så här, eller impad, men alltså det som är lite fränt med såna här militärgrejer är ju just att ingenting någonstans är gjort för någon form av utseende liksom. Utan allt är för funktion, och vilket gör att grejerna kan bli ganska, alltså lite, inte snygga men lite coola på sitt sätt utseendemässigt. Du hade också varit på det här militärfordonmuseet i Strängnäs, va? Ja. Det är ju också rätt så häftigt faktiskt. Ja. De har ju tydligen också så här, har sett mycket event där de ibland går ut och kör lite stridsvagnar och grejer. Precis. Det är inte alls lika mycket som det här tror jag, men det är väldigt mycket blandade. Olika fordon och olika länders fordon också. Från olika tider, så det tycker jag är bra också. Så gillar man sånt här så ska man absolut ta en liten... Då ska man absolut ta en liten tur till Strängnäs. Absolut. Alltså sån här har de kunnat tänkt sig haft åkt till jobbet med. Ja, de går ganska fort också. Jaha, gör de det? Kanske står något topphastighet någonstans. 80 knyck. Det är rätt skapligt med tanke på att det är en sån klump. Ja, jag är inte säker liksom, när jag tittar på den att det är något jag skulle vilja åka 80 km i timmen på. Nej. Men man skulle vara kung om man gled in på parkeringen på jobbet med den här. Fast han drar nog ganska mycket tror jag, Tommy. Jag ska tippa på det.
Den har jag också för mig att Sverige köpte någon variant och gjorde om. Ja, så vi har också haft såna här. Ja, jag tror det. Ja. Linus, Ja. det här är kanske inte vad man väntar sig om någon kommer och säger nej men min är bara 8,8 centimeter. Nej, det är lite skillnad då. Ja. Hade haft så här plats, tid och hur mycket pengar som helst. Hade du haft hela gården full av militärfordon då? Nej, det tror jag inte. Ett kanske man ska ha haft. Lätt att kunna åka ut och åka med i alla fall. Men du Linus, det här är en sån som är väldigt vanlig och användes ganska flitigt. Varför det här namnet har till och med jag hört. Kör man, ja. Fast jag inte är intresserad. Ja, amerikanerna och den andra in på 60- och 70-talet. Det finns väl de som använder dem typ än idag också, tror jag. Här är så här typisk tysk överprecisionsgrej. Liksom. En hållare för ett verktyg som är så här millimeterpassning på. Han var liksom, vad räfflig den här var. Liksom. Ja, men det är som en pasta mot magnetbomber som de har smetat på den här. Jaha. Det måste ju vara tjockt som fan då. Ja, Magneten inte ska... Ja, det är ganska tjockt. Men det är också så att det fanns ju något snack om att den funkar inte så bra som man hade tänkt. Och risken var tydligen att det började brinna istället. Så man kanske klarar sig från en magnetbomb men man brinner upp istället? Ja, precis. Nu är ju det här kanske också så här... det mesta av det här är ju typ så här grejer man kanske har hört och läst någonstans. Så vill man ha så här helt korrekt fatta kanske man ska googla mer och lyssna mindre på oss. Men vi kan i alla fall berätta vad vi har hört. Ja, men precis. Ja, det här var ju en udda apparat. Ja, den här är väldigt udda. Det ser liksom ut som en stridsvagn med ett partytält på. Det var ju som om vi tog kort på igår med bandarna med liksom traktorhytten på. De har tagit bort den och satt dit kanonen istället. Här har du ju den som hon brukar se på film i alla fall. Den är lite kändare, Tiger 1. Ja, just det. Jo, men det känner man igen från filmvärlden. Det är väl en av de bättre tyska som byggdes. Det är nästan en av varje variant av pansarvagnar som har funnits. Ja. Nästan så. I alla fall mer udda i alla fall. Det var helt... Det blir liksom så här lite som på museet vi var igår i Sinsheim, att det blir så mycket varianter så att det blir nästan så att inget sticker ut. Liksom. Ja, nej, men precis. Och sen är brorsan lite längre ner där så. Där har du brodern till den lilla. Ja, just det. Vilken jäkla pjäs alltså. Tigern, ja.
Vad tycker du än så länge? Var det lika fränt som du hade väntat dig? Ja, bara den här lilla, alltså den här delen av andra världskriget och första världskriget var ju är värt ett besök bara för den skulden. Många som jag aldrig trodde att jag skulle få se i museiföremål. Det är lite lika att åka sån här som att ladda upp en bild på Instagram. Sitter man på en dålig länk, då går allt åt skogen. Ja, precis. Jävlar vad liten den här var då. Det är liksom stridsvagnarnas Nissan Micra. Har du tagit ungefär 1000 kort på varje nu? Ja, men typ. Men det är ju bra när man har lite detaljbilder när man även bygger byggsatser av de här. Jaha, bygger du modeller? Ja, inte så frekvent, men det blir när jag får tid. Kolla Linus, de har en riktig bil. Ja, titta. En liten Trabant. Militär Trabant. En sån här var det till salu på Blocket för några år sedan. Ja. Jag kommer inte ihåg vad den kostade, men man tänkte då i alla fall att nej, den var alldeles för dyr. Men man har sett på de som typ har dykt upp ibland nu till salu i Tyskland att man hade gjort en rätt bra affär om man hade köpt den då. Ja, det är typ några 100 000 till. Jag vet inte vad det är nu, men jag tror att den var till salu för 80 och det hade inte varit dyrt idag. Vi hamnar på en lite modernare avdelning. Vad är vi på nu då? 1962 till 1990. Ja. De blir bara större och större igen. Vad är detta, Linus? Ingen aning. Tror det är min röjare faktiskt. Ja, det kanske ser lurt ut. Ja, kolla. Vad sa du? Är det min? Ja, ser så. Och det är ju inte lika fränt med de här äldre, eller alltså de nya grejerna. Alltså, jag tror att det är lite för att de där gamla, att de lyckades åstadkomma det de gjorde med så simpel teknik. Liksom. Idag är det mer självklart att det ska gå på något vis. Liksom. Det är lite mer så. Har du hittat en som är lite genomskärning? Ja.
Det var lite intressant och mycket. Där stolen så skön att sitta ut och sitta och jobba i några timmar. I och för sig är man ute med en sån här under full beskjutning så kanske stolen är det minsta problemet. Ja, precis. Den här svenska lär väl du känna igen också? Ja, sådana här har jag sett. I alla fall på så här, med lite filmer från försvaret och sådär. Hur länge har vi haft sådana här då? Den har vi inte längre. Nej, okej. När hade vi sådana här då? Om det för mig ända... Jag kommer att jag läste att det är ända in på 80-talet, men det står ju bara att det är till 64, så jag vet inte. Ja, men inte det där är tillverkningsåren eller? Ja, produktion 64 till 71. Ja, för jag har för mig att vi hade dem ända in på 80-talet någon gång. Ja, och det står att den utvecklades 56 till 64 och sen tillverkades som 64 till 71. Risk för klämskador. Ja, just det står på svenska här. Är inte det lite typiskt svenskt att vi ska ha lite så här... Ja, du kan göra illa dig även på en stridsvagn. Ja, precis. Ja, vilken jäkla samling alltså. Det är fan hur mycket som helst. Ja. Jag vet inte, det är nog inte ens hälften vi har fått med på film. Men det är... Även de moderna var väldigt intressanta att se hur det har utvecklats. Även om det är inte lika fränt som de gamla så är det lite kul. Man ser liksom, man ser utvecklingen i alla fall hela tiden. Gick vi runt och trodde att vi var klara. Det är tydligen en halv till. Nu blir det förhör, Linus. Vad är det här för någonting? Nej, ingen aning. Du kan alltså inte varenda stridsvagnsmodell i hela världen? Nej, jag har inte. Så pass nödig är jag inte. Vissa specifika som man kanske läser på lite extra om. Men... Det tar liksom aldrig slut. Nej. Och vi som trodde vi var klara. Ja, precis. Men det här är ju mer, alltså det museet vi var på Sinsheim, det är ju lite mer för den gemene man-nörden. Liksom. Det här är ju mer, här ska man ha ett... Med krigsintresse kanske. Precis. Det är ju på ett sätt lite tragiskt också med så mycket uppfinningsrikedom bara för att ha ihjäl varandra. Ja. Det är liksom, om folk bara hade kunnat hålla sams, då hade ingenting av det här funnits. Nej, men det är sjukt egentligen. Ja, nu börjar vi nå slutdestination i alla fall. Nu. Det här är väl sista hallen som det ser ut. Men det här måste man väl rekommendera till folk som har det minsta intresse av sådana här grejer. Ja, det var hur häftigt som helst. Ja, även tekniskt intresse så kan det vara väldigt intressant. Då. Samlingen är ju fullständigt enorm.
Ja, det här var häftigt. Men du, vad gör vi nu då? Nu tar vi och åker till Rostock. Letar på någonstans där vi kan bunkra upp lite öl och sprit. Och sen käkar vi någonting tills båten går. Ja. Jaha, då är vi på båten tillbaka till Sverige då. Äntligen på väg hem. Vad har vi att säga om den här resan då? Ja, det var jävligt kul. Förbannat jävla roligt. Och vad mycket fräna grejer vi har fått se. Ja, och vi hann ju med mer än vad vi skulle ha planerat också. Ja, det gjorde vi. Så det vart lite avsnitt av det här ändå. Jag hoppas de som tittar på dem tycker att det är lika roligt som vi har tyckt. För det var jävligt kul. Ja, men det är en resa vi kommer göra igen, garanterat. Ja, det tror jag. Så ja, jag är väl snart tillbaka med nya äventyr. Eller äventyr heter det. Ja, tack för den här gången.